Hej, jag heter Jussi Sjölund och har producerat den här filmen. Orkla är den älv där min passion för laxen väcktes för snart 15 år sedan. Följ med oss på laxflugfiske. Vattnet från fjället söker mot havet. Har med ett bud till laxen, en invitation om att komma upp i älva för att följa naturens lover. Vattnet vänder sig också till oss med en viskande och brusande stämme. Människa och natur mötes i natta och en annorledes kärlighet vaknar till liv. Den lange vintern är förbi och våren är blivit till sommar. Fluefiskare från fjärn och när har kommit till Orkla för att vara till stede när laxefiskesäsongen startar. Stillheten och roen vid älva är ersatt av en spänd förväntning. En förväntning som ganska snart vill få sitt svar. För många är premiären viktig och på en del val är det fällskapet som lockar folk till älva. Lokalbefolkningen går man av huset för kanske att få med sig årets första lax. Detta är ett bild av premiären och möter sina kamrater vid älva, kanske på en campingplats, för att göra sina första kast vid midnatt mot 1 juni, slik man har gjort det i alla år. Den lange vintern är över och laxen och fiskaren har vänt tillbaka till Orkla. En annan premiere är den ensamme fiskarens säsongstart. Han som väntar vid bålet till klockan slår 12 för så att entra scen. Han är långt från det uppstyre som massa publikum före med sig på enkelte val. Men förväntningarna är lika. Kanske blir det en god säsong i år. Junifiske är en tålmodighetspröve och det blir långt mellan nappan. Laxen som tas nu är i fantastisk god kondition och det är nu i juni man har chansen till att ta en riktig stor lax. Det gör att det nu är svårt många fiskare på plats för att möta den första Orkla-laxen. Ska inte smila när du fiskar. Det här är allvar. Som har stått med på där 2-3 dagar. Jag har ett vin om det här året. Det är inget sånt som är svårt.
Orkla er en av Norges beste lakseelve, og størrelsen og karakteren gjør at den passer perfekt for fluefiske. Det er 80 kilometer fra Orkdalsfjorden til Storinnfossen, der laksen møter et naturlig hinder. Her er elva litt smalere og renner gjennom et trangt djup. Videre nedover blir dalen bredere og elva flyter rolig. Men så smalner dalen og elva trykkes sammen. Her ved Merk er en av de smaleste passasjene i Orkla. I utløpet av et trangt djup presses vattnet inn mellom høye klipper, og elva får en dramatisk innramming. I Meldal blir dalen brei igjen, og elva snor seg langsomt fram mellom høye åser og fjell på begge sider av dalen. Her er det langsomme stryk og korte strømmer med helt stilleflytende parti mellom. Mellom Storås og Svorkmo får Orkla igjen litt større fart, og elveleiet blir smalere og byr på en del større steiner. Nord for Svorkmo tar elva det med ro igjen på turen ned mot fjorden. De siste 3 kilometerne av elva i Orkdal er tidevannsområdet, og her styres fiske av flo og fjære. Dermed kan både vannstand og vannhastighet variere mye. Elva er brei, og de store grusbankene forflytter seg med hver flom. Enkelte ganger kan hele elveleiet finne seg et nytt løp. Han går snett uppåt, så var det där konstigt det såg ut. Ja. Var det där på fisken? Ja. Där linan går, han var där uppe. Det blir samma resa igen, nu är han på väg uppåt igen. Ja! Där satt han. Grattis! Orkla lax. Säsongens första. En del fiskare kommer alene till Orkla. Andra sammen med kamrater. Men många fiskare tar också med familjen. Och då gäller det att finna på spännande aktiviteter. Noen kilometer fra elva ligger Løkken Verk.
Her er endestasjon for Tamsambanen, Norges første elektriske jernbane, der både malm og passasjerer ble transportert. I dag kan du som turist sette deg på toget og bli med på en tur gjennom historien i de samme vognene som ble brukt under åpningen i 1908. Det å finne rett flue, vet du. Jeg har ikke noe... Vet du, i Gøvla fisker jeg bare enkrokinga. Ser du det? Ja. Den blir fin, vet du. Nå har vi altså satt på en telemarkskonge. Så nå blir det telemarking mot... Trønder. Det blir bra. Så roger Lenning bak stangen, og da blir det topp. Laksefiske forbindes ofte med tohåndsstang, men moderne stenger er blitt bedre, og stadig flere fiskere bruker enhåndsstang under laksefiske. Mange mener at en enhåndsstang gir en bedre følelse, og framfor alt får fiskeren enda mer nærkontakt med laksen når den endelig tar flua. Jeg får pynte meg til laksen min. Dette var finalen. Nå tror jeg de får bli med, så skal de røke laks. Tok noe alldeles sinnsvagt hardt. Ja. Oppover hele dalføret kan vi i dag finne spor etter gruvedrift. Her på Nyplassen ser vi resta etter nærmere 100 års drift av ei smeltehytte. Den ble tatt i bruk i 1664, da den første smeltehytta på Svorkmo ikke greide å smelte all malmen. Malmen ble transportert med hest fra Høydal gruve og fra gruva på Løkkenverk, som i dag er åpen for turister. I gammelgruva, som også kalles Arbeidets og slitets katedral, kan du oppleve gruvearbeideren slit med malmen på 1700- og 1800-tallet. Det største rommet, Fagerlisalen, har en takhøgde på 15 meter, og arbeiderne bar ut 40-50 kilo malm på ryggen. Det betyr at det ble ca. 1 million turer ut bare for å skape dette rommet. I dag brukes salen til konserter, og akustikken er veldig bra. Norsk folkemusikk er blant det som tilbys i Fagerlisalen. Thank you.
Campingplassen forbindes ofte med fiske i de norske lakseelven. Og det er mange laksefiskere som har startet sin karriere på en campingplass. Også i Orkla er det en ordentlig fiskecamping, der du kan treffe likesinnede. Samværet på elvebredden er en viktig del av fiske. Erfarne laksefiskere deler sine kunnskaper med de mer uerfarne. Ellers hender det rett som det at en fisker skaffer seg egen erfaring med å lande sin første laks. Brødrene Syrstad har vokst opp med laksefiske omkring seg, og har i dag en meget populær laksefiskeskole i Orkla. Fiskere fra hele Skandinavia tar turen hit for å gå på kurs for å utvikle kasteteknikken sin og bli en enda bedre laksefisker. Trond Syrstad deler gjerne sine kunnskaper og gir det verdifulle tips. Orkla er en veldig fin fluefiskeelv, og mange opplever å komme hit og oppleve skikkelig bra fluefiske. Samtidig så er en del råd som det går an å ta med seg for å gjøre sjansene enda større for å få et skikkelig bra fiske. Og når det gjelder fluefiske så er det å variere fiskemetode. Fluer, flueline etter forhold som er veldig viktig. Ikke gå med samme fiskemetode dag etter dag, likens. Den vanlige oppfatningen her i dagen er at vil laksen ta og vil en bit, så gjør den det. Det blir feil. Det er helt unaturlig at laksen egentlig skal ta flua. Man prøver å få fiske og flue på en måte som gjør at laksen blir helt tvunget til å ta. Man må gjøre det så interessant som overhovedet mulig. Og da er det veldig viktig å få variert fiskemåten. I starten av sesongen så fisker vi mye da med synkesnøret. Prøver å få flua ned og så få hastigheten på flua til å gå, få den til å gå sakte. Samtidig så kan det være et godt råd der, at hvis en fisker mye med synkesnøret, det å kanskje gå over på flytesnøret for å få fiske flua helt inntil bredden, for laksen står gjerne helt inn på land. Og motsatt, senere på sesongen, når den går med flytesnøret, som de aller fleste gjør, fisker veldig med flyt, kaster nedstrøms og fisker inn til land, det er da å skifte og gå over til et synkesnøre, og gjerne små flua, og få flua helt ned til der laksen står. Så det er variasjon, det er veldig viktig, det er et nøkkelord. Prøv å få forskjellige måter å tenke, nå har jeg gått over høren på den måten, og ikke merke noe, hva kan jeg gjøre da? Jo, jeg kan prøve mindre flua, større flua, kast på tvers av strømmen, få hastighet på flua, eller også stikk motsatt, kast langt nedstrøms, få flua til fisk sakte. Hele tiden tenk på det, hva kan jeg gjøre, hvordan kan jeg få det her til å virke litt spennende for laksen. Det er et nøkkelord for å få fisk i elva. I dag finnes det mange forskjellige snørekonsepter på markedet. Det som blir helt avgjørende er at man finner et snøre som man klarer å få tilpasset helt til stangen, at det passer helt riktig til de forskjellige forholdene man ønsker fisk under. Om man vil ha en kort klump når det er trangt og mye busker bak, eller om man vil ha en lengre klump til de lengre kastene hvis man har bedre plass bak.
Da er det veldig helt avgjørende at man finner et snørekonsept som passer, og at man kan justere den lengden på egen hånd. Finn det helt optimale snøret for sitt fiske. Bak gleda etter at en laks har gitt tapt, skjuler det seg ofte flere hundre timers slit med fiske uten fangst. Slikt snakkes det sjelden om. Og dessuten finnes det mange skuffelser etter resultatløse hugg og fisk som forsvann. Tog så jävla knepet när då, precis när han kom innan han rätade ut så. Tight lines. Detta är en del av förnöjelsen med laxfiske och aldrig vara säker på utfallet. Och många är de som bara får någon korta sekund sammen med sin lax. Släpp den. Vad fan, han vill ju inte gå. Når kampen vel er i gang, kan fiskeren aldri være riktig sikker. Klok av erfaring vet han at alt kan skje. Sikker blir du først når laksen ligger på land. Å fiske laks betyr ikke at du alltid må avlive fisken. Du kan også velge å sette den forsiktig tilbake ut i elva, slik at den kan fortsette turen opp til gyteplassen sin. Det er tross alt tilslaget og kampen som er den store opplevelsen. Kommer du til Orkla og er usikker på hva flue skal bruke, så blir det i hvert fall ikke feil hvis du tenker på at du kan ta et svart flue. Hovedfargen Orkla, som i mange andre elver, det er svart. Og tidlig på sesongen så bruker vi store fluer. Ofte ulike versjoner av Sunny Shadow. Blir det skikkelig flommelv, at elva er skikkelig brun, til gangs, så går vi over på den flommelvflua her som fisker meget effektivt. Senere på sesongen så blir fluemønstret mindre. Jeg bruker veldig mye kaninflua. Og den størrelsen her, men også atskillig mindre flua. Det beste rådet kan gi, i hvert fall til dere som fisker sent på sesongen, når dere ser mye laks oppe i høren og en vil ikke bit, hoppe bare og et antydning, det å sette på denne Alice Shrimp utrolig effektiv på treg augustlaks. Du kan bruke den hele sesongen når elva er brun. Det er et kjemperåd. Prøv den. Mange av hølene i Orkla passer svært godt for fluefiske. Trond Syrstad vet hvor i hølen laksen står. Her ser vi en typisk strekning i Orkla. Det er en rask innstrøm som går inn i et parti med roligere, djupere, en høl som vi kaller det her. Så det som gjør Orkla så veldig fin, det er at det er en rask, fin strøm hvor man kan kaste fisk flua i, og hvor hastigheten på flua blir perfekt. Og laksen da, den står da i strømkanten mellom det raske og det rolige vattnet. Andre som er typisk Orkla, det er jo at vi fisker på brekkkantet. Det typiske Orkla-brekket, det er blankt, på grunn av at elva ikke er så veldig, veldig djup. Og der er det sjørøvfiske og fiske etter smålaks som er det som gjøres mest. Men er den riktig heldig, så kan den nå få storlaks på brekk tidlig på sesongen, hvis den klarer å få flua foran akkurat det laksen stopper. Orkla er en kjempefin flueelv. Perfekt størrelse og perfekt drag i elva. Ofte ser du det flotte i naturen i form av det store med storslåtte vyer, og det finner du her ved Orkla. Men det finnes også en annen dimensjon av naturen, og den er nær det. Du sitter ved elvebredden og ser på vattnet,
graset och stenarna och du känner en enorm närhet till naturen. Leif Stevmo har reist jorda runt på spännande fisketurer, men han tillhör också den grupp fiskare som har besökt Orkla flera år. Han kommer tillbaka år efter år för att möta kampvillig Orkla-lax. Leif har genom åren fått mycket erfaring i laxefiske, och det är något speciellt år efter år att vända tillbaka till en laxälv du har starka känslor för. Ja, sitter man här igen, rödögd och med lax i blick. Jag tror det är ganska exakt 20 år sedan jag besökte Orkla första gången och jag har definitivt fastnat för Orkla som min favoritflugälv. Jag tror det är just strukturen på älven och storleken som gör att jag trivs så bra här. Den är fantastiskt kul att fiska, det är väldigt mycket avgränsade poler, stryk, strömkanter. Väldigt mycket platser som man känner att man kan leta fisken på. Och i det här T-färgade vattnet som Orkla har så är det några färger och några flugor som har utkristalliserat sig som har blivit mina absoluta favoriter. Jag tänkte börja med att prata om en storlek 8 dubbelkrok. En fluga som normalt går under benämningen black and silver. Den här har jag garderat mig lite grann extra med genom att lägga in också lite fiery brown i vingen här uppe. Och jag tycker det ger en bra match av de färgerna som jag vill ha. Svart gillar jag en fluga. Det här brunaktiga vingen ger mig ytterligare en gardering då om fisken inte av någon anledning skulle tycka att enbart svart var bra. Storleken på den här flugan är förvånansvärt effektiv även på stor fisk i Orkla. Jag har några väldigt speciella minnen faktiskt från just den här flugan och den här storleken i något av de övre hölarna uppe i Orkladalen här uppe. En verklig favorit till mig som sitter på tafsen väldigt ofta när jag fiskar. Den andra flugan som jag fiskar ofta med, silhuettflugan här. Ofta sena kvällar, mörka kvällar, nattetid. Vingen ger som sagt en bra silhuett uppåt mot himlen. Men det som är lite speciellt med den här flugan är faktiskt det här. Och jag började använda de här konerna med den orangea färgen för jag tror ungefär 3 år sedan cirka. Och jag vet inte, det är tillfälligheter kanske, men för min del så har det ökat resultaten när det gäller både fångade fiskar och definitivt ökat antalet hugg också. Så jag är ganska fast i min tro på just de här små orangefärgade konhuvudena. Så jag tycker att är ni på gång hit till Orkla och vill prova fisket, se till att ni binder upp några flugor med en sån här liten orange kon framför. Det ser bra ut för vårt öga och jag har en känsla att det ser bra ut för fisken också faktiskt. Det var Leifs fluetips, ett tips som också säkrar ham en lax. Att flua är viktig för fisken är lätt att förstå. Och ofta kan du höra spörsmål som, hva slags flue tog du på när lax är landet? En del av fiskarna i Orkla har lång erfaring och vi må självföljligt ta del i de många fluetipsen. Efter att ha fiskat i Orkla i över 15 år har jag kommit fram till någon favoriter. Här har vi en som jag har komponerat själv som heter för Lilla Trond. Och det visar sig att den här flugan den fiskar gott egentligen på både på i sol och också i regnvär och på stor och liten älv. Jag har också en annan fluga här som jag vill visa fram som vi har fått väldigt mycket lax på, som heter Battakorva. Här är en utgåva med Conehead. Denna flua
är väldigt bra på lite gromset älv, men också i sollys har vi fått många fiskar på den. Det viktigaste vi har funnit ut i löpet av dessa åren det är att inte ha för många fluor. Heller ha fluorna i många olika storlekar så du kan variera på både så du har på höj och lav och medelsvannstånd. Jag har fiskat här vid Orkla sedan slutet av 60-talet i obruten följd. Och då har man fått fram några favoriter under årens lopp. Och några som har stått sig länge och kommer att fortsätta, det är ju den här Rastirätt som jag har tagit storlaxar på. Till och med på enkelkrokad variant, krokstorlek 1-0. Ja, här är min en av mina största favoriter. En utgåva av Green Highlander. Där skulle varit en utgåva av Black Green Highlander, men jag har tagit så många fiskar på den att de svarta håren på ryggen manglar. En bra flue på nygott blank junilax i lysrika dagar sånt som det här med solglött och blank älv. Jag har varit så heldig att jag har fått fiska i Orkla sedan mitt på 60-talet. Och i löpet av den tiden har jag funnit ut en del fluemodeller som har virkat väldigt bra i särskilt i de perioder hvor det har regnat och varit brun älv. Och den största favoriten i min fram till i år har faktiskt varit den här som heter Orange Terrible. Det blir aldrig helt mørkt når juni- og julinatta senker seg over Orklas bredder. Laksen blir mindre sky når den står i ly av mørket. Det kan bli spennende kamper i den djupblå natta. Fiskeren valfarte til den nederste brua på Orkanger for å se laksen som sirkler rundt i munningsområdet. Her er det mange teorier om årsaken til at laksen ikke går opp i elva. Mange tror at laksen har stoppet, men det er naturlig at laksen gjør en liten pause når den møter ferskvattnet på sin lange ferd inn fra havet. Etter en liten stopp fortsetter fisken oppover, og ny kommer til fra sjøen. Det kan få oss til å tro at det er samme fisken som står der, altså at laksen har stoppet opp. Hver gang tidevannet presser seg oppover i Orkla, følger laksen med og fortsetter senere videre oppover. Noen kilometer opp i elva er det mulig å regne ut når lakseflaket kommer ut fra tidspunktet for flo. Trond Beksen har gjennom mange år fått denne sammenhengen bekreftet i form av bitevillig laks. Snart
Orkla är en regulert älv, men kraftutbyggingen har föregått på en speciell måte vid att kraften blir hämtad ut i sidälvene, mens hovedvassdraget är urört, bortsett från ett intag av en del av vattnet i Meldal. Kraftutbyggingen har ført till att Orkla har svært jämn vannføring, sammenlignet med uregulerte älve i samma område. NINA, Norsk institutt for naturforskning, har drevet lakseforskning i mange år i Orkla. Ett av prosjektene har vært radiomerking av laksen for å undersøke laksens vandringer i elva og se hvordan den påvirkes av lokkeflomma. En lokkeflom er en kunstig flom som kraftselskapet setter i verk ved å slippe ut mer vatten fra magasinene. Slike lokkeflommer brukes i perioder da det er så liten normal vannføring i elva at laksen ikke vil gå opp. Ved hjelp av radiopeiling er det mulig å finne ut om lokkeflommen virkelig fungerer som planlagt. Orkla er den elva der NINA har drevet lakseforskning lengst. Nils Arne Hvidsten er ansvarlig for prosjektet. Ja, nå står vi på Bjørsetdammen i Meldal i Orkla, og vi ser på kameran som filmer laks som passerer her. Dette er en del av et prosjekt som NINA bedriver i Orkla, hvor vi da ser på smoltproduksjon og voksenlaksoppgangen. Det er for å finne ut hvor mange gytelaks som er nødvendig for å fylle opp elva med laks. Et delprosjekt er at vi driver og ser på adferd til voksen laks når den vandrer opp på minstevannføringsløpet midt i elva som vi står ved nå. Det er ikke bare forskningen som utvikles, men også informasjonen til fiskeren er blitt betydelig bedre. Orkla Fellesforvaltning er en interesseorganisasjon for elva og har en daglig oppdatert hjemmeside på internett. Her kan du finne fersk fangststatistikk og annen viktig informasjon. Her finner du også informasjon om fangst på de ulike valla for en bestemt uke eller etter størrelsen på laksen. Det var riktig stor, altså. Dette var mye roligt. Å ta sin første laks er veldig spesielt. Og når det i tillegg viser seg å være en storlaks, ja da er spenningen ulidelig. Jävlen är outtröttlig. Nu är nere på backen. Erik kjemper imot, og den lange og slitsomme kampen har gjort at været har fått tid til å veksle fra sol til striregn, mens det står på som verst. Men hva gjør det når man har sitt livs laks i den andre enden av snøret? Det
12 kilo lax och en strålande förnöjd och lycklig fångstman. Jag har min arm. Fan, jag har värsta krampen i armen. Långt nere i Orkla, där stimer den upp. Laxen från Orkdals i fjorden. Det är den sölvbanke skönne som snart är på topp. Med glinsande, svajande hopp. I Orkla, i Orkla, där är det stor laxen går. I Orkla, i Orkla, där är det liv värt ett år. Om du tar dig en tur ner vid brua, min vän, mimres där om men du känner igen. Om de stora vi mista och små som vi fick doppelt så stora som sist. I Orkla, i Orkla, där är det stor laxen går. I Orkla, i Orkla, där är det liv värt ett år. Orkla är den perfekta älva för fluefiskaren. Elva är akkurat passe brei. Här kan du ganska enkelt fiske av mesteparten av elva och du har en fin närhetsfølelse. Vissa delar av elva byr på utfordringar såväl när det gäller kastetekniken som för vadinga, men stort sett har du en lätt och fin adkomst. Tillgängligheten är en av Orklas många fördelar. Här finner du många olika alternativ som täcker de flesta behov. Campingplatsen har egna val och jäger- och fiskeföreningen disponerar val längs hela den fiskbara sträckningen. Dessa valla är ofta ganska långa och ger möjligheter för varierande fiske. På en del val är det egna fluefiskehöla, men som oftast blir man enige om fiske och det plejer att vara gott om platsen. För den som vill ha sitt eget val finns det också många möjligheter i olika prisklasser. Men här må man beställa i god tid, för många har sin faste uke år efter år. Orkla byr på stora möjligheter till fiske och överallt finns naturupplevelsen, kamratskapet och framförallt möjligheten till att få lax. Ända ett kast och ända är en chans för att få laxen. Och plötsligt så sker det. Det strammar till i snöret och ända en lax har tagit flua. Och kampen är igång. Kom till Orkla i juni för att möta årets första storlax i en natur som nettopp har vaknat i sin unge gröna drakt. Kom till Orkla i juli för att möta de stora flaka med mellomlax och grills. Eller kom i august för att möta årets sista lax på väg upp i älva i rakettfart. Kom till Orkla ensam för att njuta roen och stillheten. Eller kom med dina kamrater eller din familj som sällskap. Kom för att möta laxen i spännande kamp eller för att njuta naturen och livet med älva. Orkla hälsar dig alltid välkommen till fluefiskens älv.